Ja, hej! Johan Rosqvist, kommunchef här i Storfors. Jag är ute på besök vid Hälsans Hus här i Storfors. Jag gör tredje delen av den nyhetsserie och nedslag i verksamheterna som vi har påbörjat. Jag tänker börja med lite korta nyheter här till er. Gällande kriget i Ukraina så pågår ju fortfarande mycket diskussion och många frågor kommer in. Det är en högaktuell fråga och givetvis så tittar vi på den på alla möjliga sätt. Och det vi har gjort i nuläget är att vi har förberett oss. Vi har dels tagit fram 20 stycken så kallade evakueringsplatser som snabbt skulle kunna ge tak över huvudet om det kommer familjer hit. Och vi har också tänkt in steg två där stiftelsen Björkåsen kommer kunna upplåta lägenheter för längre tids boende. Och så förbereder vi följer informationsflödet och vi tar till oss allt som vi behöver få till oss. Men i nuläget så är det ju inte så många akuta frågor som vi hanterar. I samband med det så får vi också mycket fina incitament, många som vill hjälpa till. Och eftersom behoven inte finns just nu så har vi valt att hitta en kanal för det så att vi kan spara alla de här fina incitamenten till när behovet uppstår. Så vi har skapat en e-tjänst som ni kan nå via kommunens hemsida där ni kan spela in allt som ni kan tänkas vilja göra för de här ukrainska flyktingarna. Och vill ni skänka saker så samordnar ju vanligtvis inte kommunen det heller, utan då har vi många andra frivilliga aktörer, bland annat Frikyrkan då, som nu kör aktuella transporter ner till Polen. Så vill ni få ner saker direkt dit, vilket är det absoluta behovet, så kontakta Frikyrkan och kör via den insamlingen där. Sen har vi hintat lite om det goda resultatet, det ekonomiska resultatet som Storfors lämnade när vi summerade 2021. Vi gick ju flera miljoner plus, vilket var tacksamt, och vi har ju ett behov av att dels säkerställa pengar så att vi kan hålla uppe en investeringstakt och så vidare. Men vi har ju också en gammal kvarvarande skuld från 2019 som vi behöver reglera. Och vi tog ganska mycket på den i samband med det här fina resultatet. Men det är fortfarande lite drygt 2 miljoner kvar att ta där. Så vi ska försöka hämta hem här under 2022. Och så går vi över till Idrottsalliansen och deras fina initiativ här med uppförandet av sport- och aktivitetshallen. Det är ju någonting som Idrottsalliansen givetvis gör och vi som kommunen är ju bara en väldigt liten part i detta. Men jag vill ändå promota lite så att vi lyfter upp den möjligheten som finns och lämnar sponsorbidrag till den här anläggningen som håller på att föras upp. Vi har i nuläget fått, eller Idrottsalliansen ska jag säga, har i nuläget fått in cirka 300 000 och har ett mål på 500 000. Så att vi är en bra bit på väg, men det finns lite till att ge. Så att jag bara ger en liten signal om att den möjligheten finns. Sen har vi tre stycken hintar om datum som jag tror kan vara intressanta för er. Vi har ett datum den 14 juli. Då kommer det bli en speciell konsert, en minneskonsert för tonsättaren, musikproducenten och körledaren Niklas Gustavsson ute vid Lundsbergs kyrka. Niklas växte upp i Storfors och skulle ha fyllt 50 år om han fortfarande hade levt. Så att det blir en konsert som sagt var till minne av honom och det kommer bjudas på ett brett urval av hans musik. Den andra hinten är gällande fredagen den 8 april. Då kommer det satsas på en kulturfestival i Storfors. Det arrangeras via Ung Kultur Möts och det är flera som har jobbat väldigt hårt med detta och det finns mer information på kommunens hemsida. Det gäller mycket av det här som jag läser upp idag som ni kan titta på gällande det. Och den sista hinten jag har, det är lördagen den 14 maj. Då är det Kulturhusets dag. Då kommer det vara full fart i hela Kulturhuset. Det kommer kända författare, det kommer vara barnteater och mycket mer där. Så planera in det i almanackan den 14 maj. Och med det så vill jag lägga lite fokus på några jag träffade igår, det vill säga poliserna, närpoliserna, kommunpolisen, både den nya och den tidigare polisen intervjuade jag då. Så att jag har ett litet klipp med mig från igår som jag vill visa där jag träffar Fredrik Lundberg och Andreas Ringbäck. Ja, då står jag här med dubbla uppsättningar kommunpoliser av olika slag. Vi har den tidigare kommunpolisen här, Fredrik, och den nya Andreas. Du har gått vidare, Fredrik, till andra uppdrag har jag förstått. Vill du berätta lite vad som har hänt? Ja, jag kommer att tjänstgöra som gruppchef på stödservice hos oss i ett halvår. Och då kommer Andreas att täcka upp för mig som kommunpolis.
kort och gott. Och det gäller från vilken dag? Det börjar gälla den här veckan, den 14 mars och fram till september då. Ja, så du är inne på andra dagen på ditt nya uppdrag då, Andreas? Andra dagen, ja. Ja, jag försöker ta en så observerande roll som möjligt här och försöka fånga upp de bollarna som Lundberg haft i luften då. Så det är en utmaning, men roligt. Ja, stort välkommen hit. Ja, men tack så mycket. Jag har hört massa saker som är på gång. En hel del nyheter utöver det här då. Det kan vi också prata vidare om. Men jag har hört något som heter snabbare lagföring. Vad är det för någonting? Det är någonting som vi har infört i Värmland överlag och någonting som vi har jobbat ganska mycket med i lokalpolisområdet Kristinehamn. Man kan kort och gott säga precis att det är just vad det låter som. Snabbare lagföring, det innebär att man faktiskt mer skyndsamt kommer till en tingsrättsförhandling i vissa ärenden, exempelvis olovliga körningar, narkotikabrott och så vidare. Det här innebär ju att vi får mer och bättre prioritering på de ärenden vi faktiskt behöver lägga tid på. Och medborgaren gynnas på ett helt annat sätt, att vi kan ta tag i de ärenden som kommer in mycket tidigare än vad vi gjort tidigare. För att enkelt sammanfatta hela det konceptet. Mycket snabbare, med samma eller till och med bättre kvalitet, om jag tolkar det helt rätt. Vi hoppas det fullt ut, och det tror jag synnerligen att det kommer att fortsätta hålla en bra effekt så att säga. Ja, jättekul. Det är ju direkt nytta. Jättekul. Jag får återkomma till det jag pratade om tidigare, just kommunpolis eller områdespolis. Det kan vara bra att prata lite om det också. Ni är ju delvis i någon ny organisation. Hur ser det ut och vad skiljer en områdespolis mot någon polis som exempelvis åker på larm? Är det samma sak eller hur ser det ut? Man kan börja med att säga att vi har väl haft områdespoliser till viss del tidigare. Men det vi gör nu som blir mer tydligt, det är att vi avsätter 8 stycken områdespoliser med en gruppchef som kan jobba i den lokala problembilden. Man får en annan lokalkännedom, man kan utföra jobb som är riktat i arbetet just där kommunen har sin problembild på ett annat sätt. De här poliserna är ju fredade i större utsträckning att kunna jobba med sådana ärenden. Medan en ingripande polis och i större utsträckning åker på larm. Det är de som kommer på de här blåljusjobben, fara för liv och hälsa i större utsträckning. Sen har ju givetvis våra områdespoliser sin radio på och kan också biträda. Men i första hand så är det tänkt att de ska jobba i den lokala problembilden som finns. Bra beskrivning, jättebra. Och då är per automatik ditt ansikte ett ansikte som vi kommer få se här en del mer framöver då, Andreas. Ja, exakt, det är tanken. Ja, men det känns jätteroligt. Jag har som sagt första gången nu i min tjänst här som är i Storfors. Men man har varit här lite grann tidigare eftersom jag har jobbat i Karlskoga i några år. Ja. Så att, nej, men det ska bli kul att få lära känna folket här också. Jättebra. Kul att få dig hit som sagt. Var stort välkommen, och så får vi alla bekanta oss vidare utifrån detta din andra dag på nya uppdraget helt enkelt. Tack så mycket ska ni ha. Ja, tack själv. Jag nämnde ju tidigare att jag är uppe vid Hälsans hus idag, och anledningen till det är att här har vi kommunens kök som jag vill titta lite mer noggrant på. Det ska bli väldigt kul, så häng med in. Ja, när man går in i ett kök så är det ju inte bara att gå in, utan det hanteras ju livsmedel där inne, så att man behöver lite skyddsutrustning, och jag ska få lite hjälp här av Anna och bli försedd med vad som behövs här. Fötterna. Ett par tossar, de klarar jag nog säkert själv. De känner jag igen. Vad är det du har där då? Det var en mössa. En mössa. Den får du hjälpa mig så att den kommer på rätt håll, tror jag. Jag klarar inte ens tossarna. Jag körde först på första utrustningen. Nej, jag får inte upp dem. Nu. Det är slut så. Nu ska jag se. Så jag inte kommer bakvänd helt och hållet här utanför mössan på rätt håll. Tackar. Och så är det ett förkläde ser det ut som, ja. Och ett par handskar. Tack så mycket. Nu är jag kittad. Hej Fredrik.
Det där såg lite spännande ut. En elladdning. Jajamän. Får man testa en liten stund? Absolut. Och prova på jobbet? Det går bra. Tack så mycket. Oj. Det här var mycket då. Ja. Svårt att ens föreställa mig hur mycket det är. Hur många portioner talar vi om? Det är 700 portioner ungefär. 700? Ja. Oj. 80 liter köttfärssås. 80 liter. Ja, det var lite mer än vad jag brukar servera hemma. Något mer. Ja, imponerande. Det är ganska häftig mängd ändå som ska ut till ganska många ställen. Det är alla skolor, förskolor som ska serveras detta. Så det här ska ju vidare sen. Men allting börjar liksom här med den här fantastiska tillagningen av god och näringsriktig mat. Jättekul att få testa på. Mm. Allt är lite större här också, så det är kul att få svänga runt med den här ett litet tag. Jag fick precis lära mig till exempel att det här inte är en vanlig slev, utan allt är lite större här. Det här kallas för en spade, nämligen. Jag tar något varv till, men jag ska inte ställa till det mer för dig, Fredrik, utan jag tror att jag helt enkelt överlåter jobbet åt dig. Du gör det betydligt bättre. Tack för att jag fick testa. Ja, tack så mycket. Ja, nu står jag här med arbetsledaren för köket, Malin Larsson. Ja. Tänkte gå lite djupare in på vad som egentligen hände här inne. Hur ser en vanlig dag ut och vad är ansvaret egentligen? Ja, vi har ju 3 stycken kockar i köket. Varav en är dietkokerska, kock. Och så har vi 2 stycken som är måltidsbiträden, ekonomibiträden. Vi är redo att gå på samma rad. Och de börjar ju 6:30. Och startar upp alla ugnar, tar fram de livsmedel som ska förberedas. Om det är som idag, köttfärssås, tar man fram det, bryner i grytan. Tillsätter då allt tomatbaserat, kryddar upp. Sen får det stå en stund. Och sen så börjar man runt omkring med sallader som vi har där inne. Och sen har vi ju då Anna som står här idag med den vegetariska. Maträtten. Vi har ju 2 maträtter varje dag. Ja, ja. Vad är basen till de bägge 2? Eller vad är ingången till den? En är alltid vegetarisk. Mm. Och sen den andra följer ju matsedeln på övriga avdelningar, förskolor och sånt. Det är ju vanlig husmanskost helt enkelt. Okej. Okay. Ja. Men sen misstänker jag att ni tar hänsyn till väldigt många andra preferenser och allergier och liknande också. Ja. Vi har ju gluten, laktos, vi har ju alla möjliga önskekoster, mjölkprotein, det är ju ganska många. Mm. Men idag då så har vi ju bara i stort sett den vegetariska, för att det är ju nötköttfärs. Och sen så är det ju tomatbaserat, ingen mjölk i köttfärssåsen. Nej, för desto mer sådana saker det är i huvudrätten så att säga, desto mer anpassningar blir det i allting övrigt också. Vi försöker och ha en samlad, så vi försöker då inte lägga till bara en liten crème fraîche dutt bara för att då blir det så mycket extra. Utan kanske man har det bredvid i salladsdisken så man kan ha det istället, exempelvis. Ja, komplex. Man tänker inte på det här. Hur mycket man behöver väva in i allting för att det inte ska bli några missöden ute. Nej, för vi är ganska liten yta. Så att, och allergiavdelningen är ju känslig. Så allt ifrån så kommer mjöl som blossar upp för att man öppnar, då är man ju riskzon. Ja, det är till och med på nästan, den nivån. De står ju nästan rygg i rygg. Ja. Så att bara för att man ska säkerställa så försöker vi ha ett helhetstänk så alla kan gå med i huvudrätten som man kan då. Jag förstår det. Och sen krävs det någon minutiös planering för att få ihop allting det här. För allting ska iväg samtidigt dessutom. Det är dialog på morgon. Man har dialog hela tiden. Så, att man vet vad den andra gör. Och man tillsätter ingenting utan att man förmedlar till det köket. Nej. För annars har man ju en plan och sen fallerar den bara för att man bara ska ha en dutt som man gör hemma. Mm. Ja, fascinerande. Och då förstår jag att det blir bara tajtare och tajtare under förmiddagen innan allting går iväg. Ja. Vad händer sen då när allting väl har gått iväg? När allting går iväg och åker iväg så har vi då matlådor till hemtjänstens kunder som de hämtar ungefär 11:30. Då har vi då en återförslutningsmaskin lite längre ner här. Så då gör vi cirka 45-50 matlådor. Som då också finns lite önskekost och specialkost. Och så gör man det 2 stycken. En lägger upp, portionerar. En försluter och sen in i de här värmeskåporna direkt. För att man ska säkerställa kedjan. För det måste hålla sig varmt hela vägen. Precis. Ja. Det är ju en värmekedja som inte ska brytas. Mm. Bara att då de har värmeboxar och bär in i bilen. Mm. Också för att säkerställa. Mm.
så att miljö och hälsa blir nöjda. Fascinerande. Otroligt mycket planering i den här verksamheten, förstår jag. Ja, men det är mycket planering. Och ihop med andra verksamheter. Ja, det måste ju synka mot deras behov, ja. Precis. Och, men det fungerar bra. Mm. Riktigt bra. Planeringen informerar ju oss om nya vårdtagare som ska ha mat, eller brukare kanske det heter, kunder ute i samhället. Hemtjänsten kommer då och hämtar och har en dialog att någon kanske inte var hemma och då justerar man i listor och sånt. Då. Mm. Så att, men det fungerar jättebra faktiskt. Ja, jättekul att höra. Vad är den största utmaningen? Planeringen förstår jag är minutiös, men den ligger i grunden. Vad är den största utmaningen i övrigt? Den största utmaningen om man ser till barn, elever, då är någonting som vi börjar jobba med nu, det är att vi vill ha ner alla elever till matsalen. Aha. När man är lite äldre så behöver man ju inte följa med klassen ner till matsalen. Mm. Från förskoleklass till årskurs 3, då går man ju med sin klasslärare till matsalen. Mm. Och så sitter man ju vid sina bord med sin lärare på ett område. När man går i högstadiet så kan man ju då välja att inte gå till matsalen. Mm. Man får i sig någonting i magen på annat sätt. Mm. Så just nu så har vi, från och med årsskiftet, så har vi lagt fokus på att vi vill få ner så många äldre elever till matsalen. Så då har vi ju börjat med att servera mjukt bröd. Mm-hmm. När det är fisk, kokt fisk och någon ensaka tillfälle så serverar vi faktiskt fiskbullar. Okay. Men man måste tillgodose allas önskemål. Ja. Det finns ju en fisk som vill ha kokt fisk och även fiskbullar. Så då serverar vi mjukt bröd och pålägg och bara för att locka ner dem. Då ser man med ögat. Man kanske tar några grönsak. Man kanske tar lite potatis. Mm. Och sen får man ett glas mjölk. Så får man lite grund. För att det är tydligt bättre än det alternativet som skulle vara ett annat. En socker kanske. Mm. En otroligt viktig del det här också. Det här kan ju vara ett väldigt betydande mål mat på dagen för de här individerna. Det kan ju vara absolut. Så att det är en viktig del i hela folkhälsan. Nej. Men vi har ju ett jättebra tänk, för vi har ju gratis frukost från fjärde klass till årskurs 9. Och från förskoleklass till årskurs 3 så har vi då gratis frukt till alla elever. Mm. Och så har vi lunchen, så vi har ett helhetstänk som jag tycker är grymt bra i vår kommun. Ja, det låter fint. För att tillgodose elevernas behov, för att kunna prestera, orka prestera hela dagen. Så är det ju. Där har vi en annan sak också. Det påverkar ju andra verksamheter. Skolarbetet och även många kanske åker direkt till träning eller något sånt. Så att man inte är helt tom i magen. Mm. Ja. En otroligt viktig verksamhet som pågår här absolut. Just nu. Ja, det tycker jag. Vad är, om du själv får säga det, vad är det absolut roligaste med att vara i den här verksamheten? Ja, men det är ju, vi har ju våra matråd. Jag hade matråd och bjudkänn igår. Alltså man skrattar och man får så mycket inspiration. För de kommer ju, de är så ärliga. De kommer ju med åsikter, synpunkter. Vad som är, vi älskar, vad vi inte älskar står det. Inte vad som är gott och mindre. Det är stora ord där, ja. Älskar, ja precis. Så vi skrattar gott Gunnar och jag igår. Det var liksom fantastiskt att man får feedbacken och med barn tycker jag. Och sen har vi våra evenemang. Vi är med Murika i skogen. Hälsoveckan. Ja. Vi gör ju olika, som på skolan så har vi ju Nobelmiddag, vi har banketten till niorna. Mm. Jag brinner ju och lever ju för ungdomarna. Mm. Ja. Ja, en fin summering på hela värdet i den här verksamheten och sammanhanget i kommunen här. Precis. Jättefint. Mm. Ja. Tack så jättemycket. Tack. Hej, hej. Hej, hej. Nu är det dags för nästa steg i den här logistikkedjan från köket och ut också. Så jag fångar dig här, Patrik, som har det ansvarsfulla jobbet att ta all den här värdefulla maten till de som ska äta den. Det vill säga skolorna och förskolorna. Jajamän. Hur ser det jobbet ut? Ja, jag börjar ju här nere och kommer in och så hämtar vi ju maten här. Och kör ut det på till lastbilen. Ja. Och därefter så åker vi upp till skolan då. Ja. Så. Så jag inte välter det här bara. Ja, vi kikar in lite här på ett mottagningskök kallar vi detta, va? Mm, där ni tar emot den mat som är lagad, men ni gör också en del saker själva. Ja, vi kokar pasta, ris och potatis här. Okej. Okay.
Och det är stora mängder också, säger jag. Ja, det är det. Ja, jag ska inte stå i vägen för det, du får komma ut här. Vad fint ni har det här uppe. Mm. Jag står här med Therese och Karina. Som då tar emot maten, lagar lite mat och ser till att alla blir mätta här uppe givetvis också. Men jag fascineras av den här matsalen. Det är en väldigt fin miljö. Fin uppläggning där borta och allt är fint. Till och med kristallkronor här. Ja, ja. Det är det. Härligt. Hur ser det ut nu? För nu börjar ni lägga upp maten och snart så forsar in snart. Barn här. Ja, det gör det. Ja. Men alla kommer vi 20 över. Kommer de minsta. Ja, det är nära nu då. Ja, ja, vi ska inte vara här och störa så länge då, utan då finns det inte så mycket marginal. Då börjar de stampa direkt om inte de får komma in, förstår jag. Ja. Ja, och så kommer det med omgångar. Är det åldersordning då? Så de minsta kommer först och sen blir de äldre och äldre. Lågstadiet kommer mellan 20 över fram till 10:45. Ja. Och sen klockan 11 kommer mellanstadiet. Och 11:30 högstadiet. Mm, och sen har ni mycket att ta hand om efter det, förstår jag. Ja. Det är det. Då går ni in i den absolut intensivaste fasen nu då. Även om ni har planerat och förberett väldigt mycket här så är det nu som det börjar smälla till. Ja. Då ska inte jag störa mer utan jag får släppa i loss med det. Tack så mycket. Ja. Tack.